Frauen bekommen wir. Die erbrechen schon. Find meal for the sharks. We need this tower. Need this tower. Turret destroyed. Oh, fuck, that's flat. Oh, fuck, I'm on you. Oh, I'm at the door. I'm going to have 45 minutes or something. I think I'm on the phone. Så det är så kul att vara fuck. Vad fan. Oj. Vi tar in den där med. On the way. On the way. Så skjäla buff i hela fjärde för jävligt. Fuckar upp någon. Ja, man stannar så. Fint kom. Det här står vi killen igen. Det är bra. Ja, klappar hem. Och det måste. Jag killar. Åh, vilken jävla retard. Oh my god, exhaust. Jag kör SP-poppet där också. Kommer han undan? Nej, jag tänkte. Han stod och motade medan han tog på min röst. Tjena, cancer. Skit jävla stor i nunt min B-flag. No.
Nice talk. Yeah. Oh yeah, man, sales. Alltid när jag lägger mig nu. Alltså precis när jag lägger mig. Men sist. Tar vi den bara för oss. Nice. Cool. Det här vänder ju ganska snabbt. Jag känner mig så jävla useful där. Jag vet inte. Oh my god. Stopp en! Fan! Fan! Så, har Oricans gjort någonting? Jag ångrar då kolla på sånt att... Oh my god! Jävligt! Easy! Turning, bro! Ja, jag fick den här. Jag springer ju bara så fort jag kan mena att man... Jag har inte varit skämt, så kan vi... Okej. Jävla damage-ing. Fy fan vad det där var. Oh my god, jag klickar ner. Literally 45 ish. Fucking bitch. Gimli alltså. 666. Enemy double kill. Case.
Shit. Yep. Oh my god, that's perfect.